Ja, idag ska vi kolla på Simons hemliga rum. För att ta sig dit måste man göra så här. Se och lär. Och så måste man slänga en smoke in i CV. I en flash i varje hörn. Sen ska man kniva. Och göra 2 360. Så där. Nu ska ni få se. Ja, titta. Nu ska vi in i Simons hemliga rum. Här har han förstärkning. Och här ligger en diger långsköld. Och här står det två gubbar till. Men det här blir ju lätt för Simon. Nu har han ju backup. Här finns det kameror ser ut som. Snacka om att fubbet. Kolla. Han ser ju överallt. Tänk att glida in här när man är själv. Så hämtar man fyra kompisar. Ja, det blir ju inget svårt alls. Han kan ju plocka ut ett helt lag själv nu om han vill. Ja, det var Simon. Nu vet ni han. Och man måste ha Simons config 1337@vad.se. Japp, tack och hej.